Okay, jag vet inte ens hur ska man se ut framför en kamera. Okej. Okay. Hej allihopa. Jag kommer inte ihåg hur jag körde mitt intro. Jag kan inte ens prata framför en kamera längre. Herregud. Var ju Elin uppe med en video? Det här är ju helt nyheter. Jag har mått så himla dåligt för att jag inte har lagt upp någon video. Men jag har inte kunnat göra någonting åt det. Jag ska faktiskt berätta historien för er. Och jag ska försöka hålla den kort för att det var verkligen, alltså... Nej. Några dagar innan Dreamhack så beställde jag en ny dator. För att jag ville ha en ny dator på jättekort varsel. Och jag ville ha den innan Dreamhack. Så jag fick den innan Dreamhack och åkte på Dreamhack på den. Och efter Dreamhack så var jag... Jag hade inga idéer och jag ville ta lite sommarlov för att det var sommarlov. Och sen faktiskt funkar datorn i en halv månad. Men sen gick den sönder. Och den var sprillans ny. Så alltså... Nu är jag tillbaka efter typ 3 månader. Jag vet inte hur länge det har varit. Vem är det ens jag? Hoppas ni inte har glömt bort mig. Det kommer typ komma upp i flödet bara... Svelin har lagt upp en video. Den bara, fan, när subbar jag på den här? Så här. Men jag är i alla fall tillbaka, hoppas jag. Ifall inte datorn går sönder igen. Det var så här att den bara slutade fungera. Den höll på att starta om. Eller alltså, den gick att använda. Men när du gjorde någonting så kunde den liksom starta om. Och stängas av, liksom. Och sen gå in i en så här startloop, liksom. Bara, i oändligheten. Och vi försökte fixa det själva, men det gjorde vi inte. För att det inte var någonting vi kunde fixa själva, för att det var inte någonting i softvaran, det var liksom hårdvara. Så vi skickade tillbaka den till företaget vi köpte den av, efter typ ett tag. Vi hade snackat med dem ganska mycket, så bara, det funkar inte så här. Och så skickade vi tillbaka den. Och sen när de får den, så bara, ja men den funkar ju här. Vi bara, okej, what? Så, men i alla fall, de bytte nätag och så bytte de hårddisk och någonting annat och höll på och bla bla bla. Och så fick jag tillbaka den. Och jag fick tillbaka den för några dagar sedan och nu tänkte jag, nu ska jag göra en video. För att jag har mått så jävla dålig för att jag inte gjort någon video. Och varför snackar jag om allt det här? Det här är ingen information ni vill veta om. Oh my god. Jag tycker vi kör igång setup... Nej. Room tour och setup tour. Så ska vi nog heta. Just den ordningen. Så nu kör vi, eller hur man säger. Jag kommer inte ens ihåg. Så alltså nu är vi inne i mitt rum. Jag tror det är mitt rum, jag är inte helt säker. I alla fall, när man kommer in i mitt rum så... det här är ju det första man ser, bara rakt in mot en tv som står för ett fönster och man ser inte ut. Ifall man tittar åt vänster så ser man min säng, lite så här ugglor. Alltså det här var typ, jag köpte den här på Ugglared och jag blev helt in love med ugglorna så att jag var tvungen att köpa den. Här är min säng i alla fall, jag tror det är typ en 180 säng, jag har ingen aning. En liten säng för att jag är så ensam. I alla fall, här har jag en jättefin tavla, jag antar det ska vara en tavla, som håller till själva fondväggen jag har. Och så har vi, min lilla Dylan och Brian-hörna. Alltså visst är den mysig, den typ lyser upp mitt rum alltså. Ni måste hålla med mig. Och sen har vi mitt nattduksbord här. Här har jag en sån här adapter och varje gång jag stoppar in någonting i de där hålen, så kom bara, det blixtrar. Jag vet att det är jättefarligt, men jag har aldrig orkat byta den riktigt. Men så please, klaga inte på det. Jag vet. Sen har vi en lampa här. Vi har en liten apa som gillar att sitta på lampan. Sen har vi lite så här grejer som man behöver här. Det här är typ ett lypsyl. Det ser inte ut som det, men... Och sen har vi ett USB här. På det här USB:t hade jag jätteviktiga saker, men en gång så hade jag med mig en läsk upp till rummet och Gustav slängde ner USB:t i läsken. Cred till Gustav. Har vi lite pengar, mynt kanske heter. Eller det här pengar, oh my god, Elin. Och så har vi ett mobilskal, lite sån här hörlurar som trasslar ihop sig hela tiden. Och
toapapper, det är inget så här speciellt liksom. Jag har en Justin Bieber plånbok, hallå. Det visste inte jag om. Och så har vi lite lådor. Jag har en plånbok som jag aldrig använder. Som jag aldrig använder. Och så har jag lite presentkort som jag inte heller använt. Really? Sen här har vi under en dagbok. Ja, det har vi. Och så har vi lite typ naglack här i eller något. Och sen lite mobilskal och sånt. Snälla, ramla inte ner nu. Please. Och sen om vi bara vänder omkring. Så har vi min... typ en klädhängare. Jag vet inte riktigt. Och på den har jag som sagt kläder. Massa kläder som jag inte ens använder. Jag vet inte ens varför jag har dem hängandes där. Jag har en garderob också, men alltså... ja, har lite väskor och en filt här uppe ifall jag skulle frysa. Och sen har vi lite så här skolböcker, kemi, sen har vi matte. Sen har jag mina ritgrejer här för att jag gillar att rita väldigt mycket. Då får vi se ifall jag har gjort något coolt, jag kommer inte ens ihåg. Vad är det här? Det ser ut att vara typ någon 11, jag vet inte riktigt. Så har vi någon människa där. Oj, herre Jesus. Massa grejer. Jag tror jag har ritat med mig. Jag vet inte vart det här skissblocket är. Ah, ja. Och så har jag lite mera så här skolgrejer. För att man måste ha mycket skolgrejer. För att min skola är väldigt seriös. Jag tar skolan väldigt seriös. Oh my god, Elin, du kan inte svenska längre. Sen här har vi lite så här grejer. Vad heter det? Hygieniska grejer, om man ska kalla det så. Eller det här är inget hygieniskt, en lampa till lampan här uppe. Och den där lampan, jag är jättekort så jag slår aldrig i huvudet i den, men mina vänner klagar alltid. Har lite så här parfym och jag vet inte ens vad allting är. Och i den här har jag hundratals med naglack. Här har vi lite Victoria's Secret parfymer, de är typ fulla. Och de står inte i färgordning ser jag nu, men det är menat att de ska. Sen har jag en garderob med massa mer kläder, jag vill inte ens öppna den för allting kommer ramla ut. Har vi en skolväska här med skoldator och allting. Och så har vi väskan till kameran jag använder just nu. Sen här har vi en tv. Hello! Och vi speglar sig själv i den här, det har jag aldrig tänkt på. Eller jag har aldrig persiennerna öppna så. Ja, ja. Har väl lite tuschpennor och bläckpennor. Och vad heter det här? Färgpennor säger vi. Och sen lite blyerts. Jag satt och liksom vässade de här för hand. Eller ja, det är väl det man gör. Men alltså. Ja, tog lite tid. Och så fick jag jätteont i fingrarna. Men. Sen här har vi lite bilder på mig och... Matilda. Jag vet inte om ni vet vem det är, men ja, en vän i alla fall. Och så har vi lite grejer där och nu kommer den ur fokus. Oh my god! Okej, så här nere har vi mitt PlayStation. Jag använder inte så mycket längre, men sen har jag några spel här. Jätteroliga spel, faktiskt. Och så har jag lite så här, där det är massa Sims 3. Lite fotoalbum, Justin Bieber-böcker från jättelänge sedan. Mer fotoalbum. Lite lådor med massa grejer i. Typ. Ja. Oh, vad är det här? Mini-muffins. Ja just det, jag skulle ju baka häromdagen. Men det gjorde jag aldrig. Sen här har vi mitt fönster. Oh my god. Här har vi mitt fönster. Har jag lite blommor. Så har jag en baksida, typ, kind of, en papperskorg och shit, ja. Och sen kommer vi till den tråkigaste delen i mitt rum. Där jag verkligen inte spenderar mest utav min tid. Det är faktiskt min setup här. Och jag är så himla nöjd med den just nu, men det kommer komma några mer grejer, kanske nästa år. Efter jag har fått min andra sommarjobbslön. Faktiskt så sommarjobbar jag ihop för den här skärmen. Och den här datorn har jag sparat
till i flera hundra miljoner år. Jag har min stol här, den ADX Ultimate Gaming stol. Jag tror jag den heter, jag vet inte. Ni kanske hittar, jag köpte på Elgiganten för typ så här 2000 eller någonting. Ja, det finns stolar för typ så här 5000, men det är inte värt. Den här är jätteskön och jag rekommenderar verkligen. Sen har vi... Oh my god. Jag får ramla den här ner för du förstör hela grejen. Så. Sen här har vi min Blue Yeti Platinum. Tror jag det är färg. Ja. Den är faktiskt jättebra. Det är typ mitt bästa köp jag gjort i hela... Nej, det är inte, för det är datorn. Oh my god, vad säger du Elin? Det är inte ditt bästa köp. Men den är i alla fall jättenice. Sen här, som ni redan kanske ser, så är det SteelSeries, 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 Razer. Ja, jag blandar. Det här är en SteelSeries Sensei Frost Blue Edition, tror jag. Den heter något, och den är jättegammal. Ni ser här på sidan. Den är ganska använd faktiskt. Fast det är en jättebra mus, den är jättelätt att röra och hålla på. Och här har vi mitt headset, det är en SteelSeries Siberia V2 Frost Blue Edition. Så att de är så här i samma edition, själva musen och den här saken. Och det här är typ bara SteelSeries mousepad kanske. Och så har vi min mobil här som är en iPhone 5S guld. Alltså, den är inte guld, det är så här en guldring och grej. Ah, ja. Och sen har vi, flytta på den här. Sen har vi mitt tangentbord. Det är ett Razer Black Widow Chroma. Den är superbra, du kan så här ändra färger och sånt. Och det, jag tror det är gröna switchar. Om jag har fel nu så får ni rätta mig. Och sen, den här får vi inte glömma. Jag har en grytlapp under min mikrofon. Det är faktiskt jättebra ifall du inte har typ något sånt här ställ och ställa mikrofonen på. Så, alltså, superbra. Sen här borta har vi min ritplatta. Och så har vi pennan här. Ritplattan heter Wacom. CTL490 Intuos Draw Small. Den har ett jättekonstigt namn, ja jag vet. Men den ska nog inte vara så svår att hitta faktiskt. Här har vi min sekundära skärm. Det är en 60 Hz HP skärm. Och den heter någonting så här HPV2207H. Alltså den är helt okej. Jag satt och spela på den här inne. Jag köpte min nya skärm som jag köpte häromdagen, typ igår eller någonting. Och den, fast den är dock i 1680x1050, så att det var också en ganska stor anledning till varför jag inte kunde göra videos, för att det skulle bli fel format. Så ja. Och sen här har vi min mainskärm och den är i 1920x1080. Den har 144 Hz och den här skärmen heter MG248. Det är en Asus-skärm och 144 Hz som jag sa tidigare. Alltså den är jättefin färgsak. Och sen här på baksidan, ska se om... Visst, man kan så här, en sån här grej här som man kan typ vrida hela skärmen. Så jätteenkelt och upp och ner och så. Jag vet inte om ni ser här, men den som är switch. Om man klickar in den så kommer det så här bildskärmsinställningar upp. Och så kan du, det är som en, liksom, en kontroll. En sån här grej som man har på en typ en PS3-kontroll som du drar upp, ner, vänster, höger och håller på. Det är faktiskt en jättebra funktion och jag blev typ helt såld när jag såg den. Ja, men bort från skärmen och så fortsätter vi till kameran här. Det är en Logitech C290, tror jag. Det är faktiskt en jättebra kamera och den är faktiskt ganska billig om du vill ha en bra. Jag tror den är i 30 fps. Det sägs att det skulle vara i 60, men den är nog 30, tror jag. Jag vet inte vad det är skillnad. Det kanske finns någon så här som var 60, men jag tog fel. Men ja, det är faktiskt jättebra med 30 också.
Och sen fortsätter vi till min dator då. Alltså titta på den. Jag är helt, jag älskar den. Oavsett fast den har gett mig massa problem. Oavsett fast den gick sönder. Själva chassit då. Det, jag vet inte vad det är. Antec någonting. Ja, ni ser ju hur den ser ut. Alltså den är faktiskt jättefin. Och så har jag så här blåa LED-lampor och sen... Ja, jag har tre fläktar. Och sen själva GPUn. Jag har ett Nvidia GeForce GTX 970 4G. Och sen till processor så har jag en i5 6500 30,20 GHz. Och så har jag ett 8 GB RAM DDR4. Ja, det är nog typ det viktigaste. Om ni vill veta något mer så får ni typ skriva det i kommentarerna, för jag vet inte vad ni vill ha reda på direkt. Jag vet inte vad. Det var nog dock typ allting för den här roomtouren. Tror jag. Jag vet inte. Jag har massa lådor under sängen också ifall ni vill se det. Det var faktiskt allting för den här roomtour setup-videon. Så hoppas ni mår jättebra. Så får vi höras tills nästa gång. Hejdå!